ett bråk här hemma på gården. Och nu är det första maj, så nu kör vi. Vi har fått bättre, vi har massor med ballonger. Vi ska blåsa upp hela jävla stortmattor. Nu kör vi! Wow. Nu ska vi börja blåsa upp alla ballonger. Vi har bara några tusen, hundra, 100. Det är typ 159 mera. Men du vet. Så nu kör vi. Vad ska jag göra nu då? Nu har vi bara städat upp allting. Ja, och bara små ballonger som är på grannarnas sida. Ja, och alla ballonger har typ varit på våra grannars sida. Ja, och så har vi några på studsmattan kvar. Så vi typ palla upp 50, 60, 100. Ja, typ 100 stycken har vi palla upp. Men, nu är vi då färdig. Så en bra, säger man? En bra första maj. En glad första maj. Jag har så trevligt sen. Och vapen, och vapen, och vapen. Man får inte glömma vapen, vapen. Ja, men den har ju varit. Nej, den är ju på lördagen. Nu kommer det. Ja, vapen har ju varit då. Vi spelar in den här filmen bara på torsdagen. Torsdagen. Och första maj är på söndagen, alltså idag. Ja, ja. Och vapen är på lördag, alltså igår. Ja. Men egentligen... Men jag gillar visningar i den här videon. Ja, om jag prenumererar så måste jag inte göra det. Dela den och gilla och inte... Det är bra. Don't like den. Don't like den. Då blir ni ju arg. Kommer du dö? Det är dislike. Dislike den då. Ja, då kommer ni att ta fram...